Vasko kolosse et bekant ansiktei röda korsets verksamhetslokali Mopeia, Mosambik. Kolosse är en frivillig som gått den långa vägen. Han har varit med i Röda Korset redan i 15 år. Men primero fue una curiosidad para mí. Fue una curiosidad. Ser voluntario är muito importante. Aprende muita coisa. Nu är Vasco Kolosse ordförande för de frivilliga. Han ansvarar för det praktiska inom frivilligverksamheten och delar till exempel ut uppgifter åt de frivilliga. Också som ordförande är Kolosse fortfarande själv frivillig. Han deltar vid sidan av sitt heldagsjobb. Byn Mopeia ligger vid Zambezifloden i mellersta Mosambik och är särskilt utsatt för naturkatastrofer, översvämningar, cykloner och torka. Naturkatastroferna förstör skördar och det leder till förlorade inkomster och i värsta fall svält. Röda Korset driver ett program för att trygga matförsörjningen i Mopeia. Invånarna undervisas om odlingsmetoder, de uppmuntras att odla olika växtsorter och äta mer mångsidigt och hälsosamt. I Mopeia är man också beredd på naturkatastrofer. Röda Korskommittéerna sprider kunskap om naturkatastrofer till människor och vad man kan göra när de inträffar. Vid översvämningar bistår Röda Korset myndigheterna i att rädda människor och erbjuda skydd för dem som blivit hemlösa. Röda Korset har dessutom många andra verksamheter, bland annat en första hjälpstation, HIV-AIDS-upplysning och information i hälsofrågor och om god hygien. De frivilliga i byarna står för en väsentlig del av allt Röda Korsarbete. Os voluntários agora vão casa em casa. Vão em casa a casa fazendo as palestras e sensibilizando. Os voluntários apoiam nas comunidades através da experiência deles que eles têm e transmitem à própria comunidade. E eles acatam aquela informação dos voluntários e é o único apoio que talvez eles façam. Ett viktigt kriterium vid valet av frivilliga är gott uppförande och den egna byns respekt. Den frivilliga ska också vara motiverad och redo att sprida kunskap. Ett annat viktigt krav är läskunnighet, som man dock ibland måste tumma på, i synnerhet om det inte finns tillräckligt många läskunniga i byn. I Mopeia får varje frivillig en egen cykel som de kan besöka byborna med. Cykeln är en stor sak i ett fattigt område. För Vasco Kolosse har frivilligheten blivit bestående i livet och det har betydelse för många människor. O meu trabalho significa na comunidade daquilo que eu faço, demonstrar aquilo que eu sou como voluntário e demonstrar a energia de ser voluntário, ajudar, apoiar a comunidade. E a comunidade, naquilo que eu faço, eles começam a ver que ser voluntário, o apoio que o voluntário faz para a comunidade é esse. Thank you.